Så, nu har vi kommit så långt i serien om Binance så att det är dags att handla lite kryptovaluta. Och för att göra det så måste man ha lite pengar på kontot. Så det är dags att visa hur man sätter in pengar för att kunna trada där. Så låt mig logga in på mitt Binance-konto. Så där, då är jag inloggad på ett konto. Och för att köpa så går man ju helt sonika till menyn här där det står köp kryptovaluta. Det var ett passande namn. Så kan man ju välja här. Vi börjar med översta kreditkort och bankkort. Här väljer man ju då om man nu vill välja ett specifikt belopp att handla för. Till exempel 1000. Skriver man in det här. Sen väljer man ju då om man vill handla i svenska kronor eller i något annat. Så väljer man ju det bara här. Ska vi se. Så väljer man den valuta man vill. Men svenska är väl ganska lämpligt om man har ett svenskt kort. Sen väljer man då vilken valuta man vill köpa. I det här fallet så var ju Bitcoin förinställd. Men det är bara att klicka här med och så finns det lite som man kan köpa. Man kan inte köpa alla. Det är några stycken man kan köpa här. Men det går ju växla ifrån dem sen då. BUSD, det är ju en stablecoin. Så den är ju oftast bra att ha om man ska trada. Om man vill köpa bitcoin, för man ska ha bitcoin, då är det ju lämpligt att köpa bitcoin direkt så blir det lite mindre avgifter. BNB kan ju också vara bra. Sen är det lite svårare att man klickar på fortsätt. Här väljer man, nu har jag redan ett kort inlagt här, men annars får du lägga in dina kortuppgifter. Och vill man ändra nu då, så klickar jag bara här för att lägga in ett annat kort. Och så klickar jag på fortsätt, men det gör jag inte nu för jag har inte tänkt att köpa just nu. Men det kommer så att du får göra en verifieringskod antagligen om du har Verified by Visa eller någonting sånt. Så det är faktiskt inte svårare än så. Du kan ju också välja om du vill köpa en specifik summa krypto, säg 0,01 då. Så kan du skriva in det. Då blir det 4359 istället då. Så att det är valen du har att göra här. Nästa metod är peer-to-peer-handel. Den har jag inte själv provat som jag sa vid den första videon. Men det innebär att man köper direkt av en annan användare utan någon mellanhand. Då kommer det upp en hel del olika personer som vill sälja. Och då står det här då vad man kan använda för att betala de här personerna med. Revolut till exempel och Transferwise, det är ju appar som har i telefonen som man kan skicka kostnadsfritt emellan. Det här är väl någon form av PayPal-ish skulle jag kunna gissa. Och här är det då vad man kan köpa och det är stablecoins. För det blir väldigt svårt att göra det direkt. Då har man ju en stablecoin som kommer in. Man vill göra det. Jag vet inte, jag har aldrig provat det så jag kan inte säga varken bu eller bä om det. Du kan ju välja lite olika valutor här uppe ser det ut som också då. Och här har du BUSD om man vill och sånt. Så det kan man göra där. Kontantsaldo, det är ju om man redan har satt in pengar. Då kommer man ju direkt till tradingen. Så man kan växla ifrån sina pengar till denna då. Så det blir en form av swap här då. Nu hade jag ju ingenting där då så att det går ju inte. Tredjepartsbetalningen, det brukar normalt vara här att man kan göra en banköverföring. Just nu så går inte det för Binance har ju tidigare inte haft obligatorisk KYC, Know Your Customer. Så då började lite banker först i England strula lite. Och då stängde de av överföringsmöjligheterna. Men nu när de har infört detta så räknar man med att det kommer komma tillbaka ganska så snart och då finns det nog en möjlighet här. Det kan man göra en banköverföring som man kan göra till exempel till Coinbase då. Och då är det en SEPA-överföring med kostnadsfri och det är bara att skriva in bankuppgifterna står här någonstans när det väl kommer igång. Ett annat alternativ är ju att man kanske har kryptovaluta i en kryptoplånbok och man vill skicka hit för att kunna trada istället. Och det man då gör det är att man går till sin plånbok till Fiat och Spot. Den är för insättning och uttag står det ju här. Så det är dit man ska gå och så klickar vi där.
Det som kommer upp här nu, det är de valutorna som jag har liggande på mitt konto för stunden. Annars får man då bara söka här upp de som man vill sätta in. Har man till exempel Bitcoin då som vi ser här, då klickar man rätt och slätt bara på insättning. Motsvarande gör man ju då för en annan coin givetvis då. Så har man valt Bitcoin och så ska man välja vilket nätverk. Och det är väldigt enkelt på Bitcoin för då har du Bitcoin där. Det är på vissa man måste vara lite mer noga och kolla så man verkligen tar rätt. För det finns olika blockchains. Till exempel BNB finns ju på två olika blockchains. Sen har man då adressen här, den man ska skicka till. Och då kopierar man den bara med den här knappen. Eller så hovrar man över den här så får man QR-koden. Och då kan man då med sin mobil scanna in den och så skicka väldigt smidigt och enkelt. Om man kopierar den så är det väldigt viktigt att man kollar de två första tecknen, de två sista. När man kopierar in sen så att det verkligen stämmer. För skickar man fel så kan man ju aldrig få tillbaka pengarna. Och så tar det en nätverksbekräftelse innan pengarna dyker upp i ditt konto och så tar det ytterligare en sen då innan Binance har bekräftat den och de är tillgängliga för dig. Det går ganska så fort på Bitcoin nu för stunden. Och det minsta man kan sätta in det är ju det absolut inte även en vad jag åtta, det är en satoshi, det är den minsta delen av en Bitcoin. Men det kostar ju betydligt mer då att skicka den här så man sätter kanske inte in så lite. Men det är de möjligheterna som det finns att sätta in pengar på sitt Binance-konto för att kunna trada. Så det var allt för denna videon. Jag kommer i nästa video visa lite hur man tradar, hur det fungerar. Så jag tackar för visat intresse och klicka gärna på gilla-knappen om du tyckte det var bra information. Ha en riktigt bra dag. Hej då!